Nu kommer film nummer 2 och det är ryggresningar. Lägg oss på magen. Ska aktivera ryggen. Vi börjar nerifrån, sätter tårna i golvet. Pressa ner höftbenen och bäckenkammen. Händerna vid öronen och blicka ner i golvet för att vara snäll mot nacken. Lyfter upp med ryggmuskeln och ner igen. Upp och ner. Så många du hinner på 2 minuter utan att fuska. Lycka till!